Vad vet du om han vapenhandlar egentligen? Ja, inte så mycket. Han säljer vapen och kallar sig för vapenhandlar. Inte så mycket som sagt. Vad hade du tänkt köpa den? Ja, men du vet det. Vad fan heter det? En sån här man skjuter med. En pistol menar du? Ja, ja, precis. Vad fan ska du med vapen till? Skjuta folk. Ni två, in. Wow, wow, wow. Vad fan håller du på med? Vi citerar det. Fan då för? Vi får någon vapen. Om vi hade haft vapen, vad fan skulle vi göra här då? Tjenare. Kenneth. Ja. Gunnar. Ja, jag heter vapenhandlaren. På riktigt? Nej, jag bara skojar med er för fan. Det gör man ju ibland liksom. Sätt er ner nu, för helvete. Du, är det blod där borta? Nej, nej fan, det är ju färg. Vaktmästaren, han var ju här och målade om den dagen. Så är det. Okej, okay. Let's talk a business då, som de säger där borta i Amerika. Jag förstår varför ni är här. Förhandla vapen. Och det är det jag gör absolut bäst. Ni kan se här. Om man skriver. Vapenhandlaren. Och vänder om det. Då får ni handlarvapen. Och stryker ni sista änet, då blir det handlarvapen. Och det är det jag gör bäst. Så, vad har ni tänkt er för oss? Men vad har du för grej då? Jo, jag har ett litet urval av saker. Ska vi se. Jag har ju den. Och så har vi... Här har vi en liten fin grej. Ja, men den. Och den här. Och den. Och här har vi en sån också. Aj. Och så har vi den här. Aj. Men vad ska du använda det till? Ja, men du vet, skjuta folk. Självklart liksom, men på vilket sätt? Lite mer specifikt så. Jag funderar på sån här drive-by shooting. Verkar jävligt coolt. Ja, absolut. Fast någon bil har jag ju inte. Men det fixar jag sen. Ja, men för driver shooting, då är det den här som gäller då. Ja. Ja, och idag kan jag även fixa specialerbjudande tror jag. Så du får en bil också. Ah shit, vad schysst! Ja, jag vet. Jag är faktiskt ganska så schysst om jag får säga det själv då. Du, ni är ju en rejeri där va? Sen får de skitbilarna nej. Absolut inte. Jag lovar dig att du kan lita på bilen. Ja, vad är det för bil då? Det är en Toyota. Det fan. Jag hatar ju Toyota. Jaha, vad gillar du för bilar då? Typ Mercedes. Ja, men då får du en sån. Ja, men vad schysst. Du, så kan jag snacka lite med dig. Ja, okej. Okay. Tycker du att det är jävligt skumt det här? Vadå då? Som att du får en bil på köpet. Nej, har du inte sett den där Elgiganten-reklamen på cykel på köpet? Det här är inte alls samma sak. Jag är ju fan med på Doggy Doggy Lito på Elgiganten på den här killen. Han har fan lös mustasch. Vad skulle du följa med för? Du ser han negativ hela tiden. Det var du som drog med mig. Skitsam. Ja, men det är fina grejer. Kostar den då? Ja, hur mycket har du? Jag har en jävla massa mynt. Det är ju för helvete utländska mynt. De funkar ju inte. Har du några pengar eller? Nej. Men nu råkar det vara så här att jag råkar ha med mig några VHS-filmer. Vi gick Clintan för en antal dollars. Jävla bra film. Och vi Star Wars, den ondsliga fiende. Jag tror den är dansk, men det får vi se på. Och sen har du några stycken här. Ja. Ja, det är ju fint. Men du, är det tysk erotik där alltså? Det vet jag inte. Det står det ju på den i alla fall. Ja, men du, då gör vi så här att jag... Nej, du, jag tror vi kommer ganska bra överens nu. Vi säger så här att du tar pistolen nu, och så kan du gå. Det är överstökat nu.
Ja, okej. Okay. Jävligt värd deal där. Ja, mig i alla fall då. Ja, gör av med liken så in med nästa och ta in vapen där. But it's my home, all I have known, where I got grown, the streets we would roam, and out of the darkness I came the farthest, among the hardest survival. Learn from the streets, it can be bleak, accept no defeat, surrender retreat. So we struggling, fighting to eat, and we're wondering when we might be free. So patiently wait for that fateful day, it's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag, and then it goes back, and then it goes back. Promises leaving us poor. I heard them say, love is the way, and love is the answer. That's what they say. Look how they treat us, make us believers. We fight the battles and then they deceive us. Try to control us, they couldn't hold us. Cause we just move forward like buffalo soldiers. So we're struggling, fighting to eat. And we're wondering when we might be free. So patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back. When I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back. And everybody will be singing it. Like a waving flag, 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 just like a waving flag.